Varje år bestämmer stadens folkvalda politiker hur stor del av stadens budget som ska gå till olika saker. Men hur stor del får var och en och vad gör de egentligen för pengarna? Det ska vi försöka visa med hjälp av den här tårtan. Den representerar hur stor del av alla skattepengar som går till olika verksamheter. Totalt är det 6 433 miljoner kronor som ska delas upp. Och vi börjar här. Hej! Välkomna! Tack så mycket! Är det du som är Gunilla? Här är det. Vi är två Gunilla. Hej, Katja heter jag. Gunilla. Den är så otymplig, den här lådan. Den största tårtbiten, nästan hälften, går till förskola och skola. Här på Tornerhjälms förskola satsar man extra mycket på läsning och biblioteksverksamhet. Ni får komma in här så ska ni få lite tårta då. Då ska ni få av den här gröna biten. Jag arbetar som bokpedagog. Vi startade ju här för 2014 en av Sveriges första förskolebibliotek. Och det gjorde vi då på att stimulera barns språkutveckling, att få dem att få läslust, väcka nyfikenhet på böcker. Och sen framförallt att vi har roligt tillsammans. Vad är det roligaste med att jobba här då? Har vi okej ljus och så förresten? Ja, absolut. Ja, bra. Ja, det är ju mötet med barnen, tycker jag. Och föräldrar och kollegor. Jag har arbetat här i 38 år. Och jag går med glädje till arbetet varje dag. Varför är det ni gör viktigt för skattebetalarna i Helsingborg? Jo, det är ju för att det gynnar ju i slutändan hela samhället. Att det är ju så här att om du språk, identitet och självkänsla, det är ju nära förknippat med varandra. Och det är ju viktigt att vi bygger det redan här. Så när du kommer upp så tror du att, precis som vi är ju något, eller hur? Vi tror på att vi är något, för det är så det ska vara. Man ska tro på att man är något för att kunna bli något. Vad tycker ni då om att läsa med Gunilla? Va? Vad är det roligaste? Att läsa. Tack så jättemycket Gunilla, då beger vi oss till nästa ställe. Ha en trevlig dag, och tack för att du fick vara med. Nästa tårtbit är på 6% och rymmer övrigt inom vård och omsorg. Där hittar vi bland annat familjeomsorgen. Ja, men här är det. Nu. Okej. Ni gick ut bara på handhållet. Men det kanske kommer någon, för jag tryckte på den här nu. Det känns som att vi är på helt fel plats. Hej, vi söker vid Salvingsen. Andra våningen. Okej, vi provar det. Han skrev nog ett mejl till mig hur man skulle gå. Men det har jag inte gjort. Det är helt tomt här. Eller så är det här uppe. Hej! Är det du som är vid? Ja, vi ska gå ner. Vi ska gå ner. Nu går vi ner. Ja. Det går att äta. Den ska göra det i alla fall. Vi har precis gett den till förskolebarn, så de hoppas det definitivt. 6%. Vissa gånger så är det ju jättekonkret. Alltså det är ett barn som inte vill gå i skolan eller föräldrarna har svårt att uppfostra barnet till exempel. Och då kan man ju säga då är det ju att utforska lite, vad är det som är orsaken? Är det barnets speciella behov eller är det föräldrarna som behöver styrkas? Varför är det du gör viktigt för skattebetalarna i Helsingborg? Mm. Vi jobbar med en sak innan det blir för stort. Och vi beväger ju ett område där man kan tänka sig värsta scenariet kan bli rätt så illa. Med tanke på att det här barnet får inte fullföljt skolan. De hamnar i kriminella banor och det blir kanske droger man testar på. Eller det är ju, om man tänker skattebetalarnas pengar så kostar det ju mycket mer. Så om man kan jobba mycket mer förebyggande och komma in i ett tidigt skede och tänka att det är okej att komma till en plats där man kan sitta och prata om det som är jobbigt. Tack så hemskt mycket, ha det så bra. Hej då. Vi har förstört telefonen. Thank you.
hälsoskyddsavdelningen. Hej, hej! Ja, vi. Kan du inte ta en bild på den dagens bild? Ja. Det är konstigt. Det är otroligt. Här står vi och gör en bullermätning. Inne på miljöförvaltningen ligger ljudnivån på dryga 30 decibel, vilket är lite för högt om vi skulle befinna oss i en lägenhet. Det är ju 4 decibel för högt eller 3 decibel för högt för att om man skulle ta den här nivån rakt av i en bostad. Och 3 decibel, det är ju decibelskalan är logaritmisk. Okay. Ta med det här för det här är viktigt. Ja. 6% av tårtan går till övrigt, vilket i det här fallet är sånt som stadsbyggnad, vatten och avlopp och miljöhälsoskydd. Miljöförvaltningens uppdrag omfattar ju både miljön omkring oss men även människors hälsa. Vi får inte titta i kameran, va? Nej, helst på mig. Nej, ja, precis. Ja. Vi har exempelvis fokus på barn och unga. Att de miljöerna som barn och unga vistas i ska vara bra. Exempelvis skolor och förskolor. Och med det så kan man också säga att då följer också att vi har fokus på bostadsmiljöer. Och konkret då så bedriver vi tillsynen på så sätt att vi gör besök oftast på plats. Och vid de besöken så tittar vi då ifall man följer lagarna som finns. Exempelvis om ventilationen är okej, om det bullrar för mycket eller om det är för kallt eller för varmt. För att du som helsingborgare inte ska bli sjuk av den mat du äter exempelvis. Eller för att du ska veta att du faktiskt får det du betalar för när du handlar din mat. Så gör vi också kontroller av livsmedelsföretag. Och det är allt från den lilla kiosken till den stora restaurangen eller till livsmedelsgrossisten som vi besöker. Varför är det ni gör så himla viktigt för skattebetalarna i Helsingborg? Vi vill ju att helsingborgaren ska ha en bra livskvalitet nu men även i framtiden. Och därför är det viktigt att titta på sådana aspekter som miljön omkring oss och även hälsan, folkhälsan. Tack så jättemycket för att vi fick komma hit. Ytterligare 6% går till gator, vägar och parker. Där hittar vi naturvårdaren Linda Hellberg som är ute på äsket och tittar till den här ängen. Hej Linda! Hej! Det går bra med kortar. Ja, men vad trevligt. Vi är Öbyängar på Öbyängars naturreservat som är vårt finaste och mest artrika naturreservat i Helsingborg. Och jag har hand om skötseln i våra naturreservat. Den här ängen som vi står vid som är så fin med alla sina blommor just nu. Vi slår den en gång om året på sensommaren för att bevara mångfalden här och för att folk ska kunna vistas också i området. Det är viktigt att värna våra växter och djur därför att vi har så nytta av dem. Till exempel så lever 40 arter bi här. Och bi har vi ju hjälp av genom att de pollinerar den grödan som vi äter. Man brukar säga att vår tredje tugga som vi äter är resultat av pollination från ett bi. Helsingborg har ju många fina naturområden och helsingborgare tycker mycket om sina naturområden och att vara ute. Och vi tycker om att vara i välskötta områden också. Och vad är det bästa med ditt jobb tycker du? Det bästa är att komma ut och se alla dessa fina områden och få följa upp skötselåtgärder, speciellt när det har blivit lyckat och fint. Tack så mycket för att vi fick komma och träffa dig Linda. Hej då! Hej då! Nu ska vi dela ut den minsta tårtbiten på 4%. Den består av försörjningsstöd. Men personer som söker jobb får ju inte bara stöd rent ekonomiskt. Vi söker Ingela Grönqvist. Ja, är det du? Vad kul! Har du någonstans vi kan sitta? Ja, det har vi. Så. Vi har med oss en tårta här. Nu är det ju redan några som har varit och tagit på tårtan. På vilket sätt hjälper du människor att få jobb då? Vi arbetar mycket med att stärka självkänslan och öka motivationen. Nu ska jag ha mig. Öka motivationen, men också arbeta med egenansvaret. Vi har ju nära samarbete med företag och utbildningsanordnare, alltså skolor. Både att de kommer till oss och berättar om sin verksamhet, vad de kan erbjuda, vad de tycker är viktigt. Men även att vi kommer till dem och gör studiebesök. Vad är det roligaste med ditt jobb tycker du? Ja, eftersom jag är studiebesökledare så tycker jag egentligen det roligaste när någon som kanske inte har lyckats med studier tidigare
Man har kanske hoppat av skolan en, två, kanske till och med tre gånger. Blir motiverad och känner att jo, men det här kommer jag fixa. Varför är det viktigt för skattebetalarna att man har den här typen av hjälp? Det är egentligen väldigt enkelt. För ju snabbare man kommer ut i arbete, ju snabbare blir man självförsörjande. Och därigenom slipper man ta bidrag. Så enkelt är det. Så enkelt är det. Sista 6%-aren går till kultur och fritid. Det kan till exempel vara fritidsverksamhet för barn och unga, kulturinstitutioner eller som här, biblioteket. Hej! Hej! Hej. Tack så mycket, Katja! Nej. Hej! Nu då ska jag bjuda dig på mitt tårta. Ja, vad spännande. Jag tror det är den blåa. Ja, det är den. Så! Ja, men nästan bra. Det blir gift. Vi är ju en del av Helsingborgs bibliotek. Mm. Så man kan ju säga att det vi gör är ju att vi jobbar för att skapa bra mötesplatser, för att inspirera till läsning, för att öka tillgång till information och kunskap och för att fler människor ska kunna ta del av det digitala genom olika kurser och visningar och så vidare. Varför är det viktigt att en sån här verksamhet finns? Det är ju oerhört viktigt, tycker jag, det vi jobbar med är det här med att sprida information och kunskap och att skapa möten framförallt, därför att här kommer ju alla åldersgrupper. Vi har väldigt många olika kulturer och jag tycker det är viktigt att de grupperna blir synliga för varandra just för att öka förståelse för både likheter och olikheter. Och det är i förlängningen, tror jag, är viktigt för att samhället ska utvecklas positivt. Mm. Tack så jättemycket! Tack så mycket! Och nu är vi framme vid den allra sista tårtbiten, som dock är ganska stor. Nästan 30% av tårtan går till vård och omsorg om äldre och funktionsnedsatta. Här på Fullriggarens vårdboende bor fler än 60 äldre som har svårt att bo ensamma. Hit kommer även personer från andra ställen och gör olika aktiviteter. Idag är Rasmus Bryngemark och Kalle Prockets här och bakar till alla de boende. Ni som jobbar här, vad tycker ni är det bästa med att jobba här? Det är ju att få hjälpa dem till ett bra liv och en bra dag. Mm. Varför känner ni att det ni gör är viktigt? För mig är det väl viktigt att på något vis ändå skapa förutsättningar. Fast man har en begränsning funktionsmässigt eller psykologiskt, att man är orolig och inte kan bli hemma. Och att man då kan komma hit och faktiskt få en fullvärdig vardag så som det står. Umgänge med andra och vara här och vara trygg. Och för Birgit är det mycket över trygghet att vara här. Mm. Du är ju klart det rätt så mycket själv, men det är tryggt för henne att vara här hos oss. Vilket innebär att hon då ändå kan få leva till full då i sin vardag. Jag trivs bra. Jag har bott där 1,5 år och gott och väl. Jag stickar, jag virkar, jag går på min arm. Jag trivs jättebra. Jag kan inte ha det bättre. Är det så? Ja. Vad är det bästa med att bo här? Ja, man får uppassning. Man får service. Flytta. Jag är 83. Jag är 96. Ja. Tycker jag flickor. Ja. Berätta, vad gör ni här? Baka kakor. Baka kakor? Ja, andra våningen. På andra våningen. Vad bakar ni för kakor då? Olika. Mm. Ja. Vad är det som är så roligt med att baka då? Ja, men alla ska ni smaka. Smaka, ja. Det är det bästa. Smaka. Mm. Absolut. Okej, okay. Hur ofta gör ni det? Är det en gång i veckan? Varje onsdag. Varje onsdag. Men det är inte onsdag. Vi säger att det är onsdag. Ja, det blir okej. Okay. Följer vi med upp på andra våningen, för jag hörde att det var där det bakades. Och där har vi förklädet. Mm. Vi har full koll på detta. Jo, det måste man. Ja. Okej, okay. Det var socker, lite mjöl och så bröd. Ibland när man bakar. Det var svårt att läsa ut recepten. Då kan jag hjälpa till att förtydliga recepten. Mm. De blir tydligare. Och då har jag gjort på detta receptet vi ska göra idag. Att jag dels har förstått upp texten och strukturerat upp det. För ibland så när man tittar ut recept på nätet så blir det väldigt små bokstäver. Och turordning hur man ska göra står i en följd. Mm. Här är det väldigt ganska lätt instruktion. Att följa. Jag ska, är det skönt också? Nej, jag ska vara med. Jag vill testa det. Nu har vi
Hej då! Hej då! Tack så mycket! Tack.